Jag dömde Allsvenskan 2000 första gången, så parallellt med att jag byggde upp bolaget IEC så dömde jag fotboll. Jag kunde befinna mig på idrottsparken i Norrköping en lördag och sen på söndag flyga till en mässa i Monte Carlo och sålde tv-rättigheter. Så var jag tillbaka och så dömde jag en match på Råsunda på onsdagen och sen på torsdag då flög jag till Delhi för att sälja in mina tv-rättigheter i statstelevisionen. Så var jag tillbaka på söndag och åkte upp till idrottsparken i Sundsvall och dömde. Så att jag kombinerade två karriärer. De måste ju undra vad du var för supermänniska egentligen. Ni sålde det, för vad jag läste till mig så var det runt 750 miljoner. Nej, men till exempel i Asien, det här klassiska, ta emot visitkortet med två händer. Titta på visitkortet, fundera, alltid ta emot den av den som är högst i rang. Verkligen känna efter hur det ligger till i de här rummen, vem ska prata. Alla väntar ofta att det finns en hierarki, till exempel i Kina, att den som är mest utbildad, mäktig, den som är högst chef ska få prata. Jag jobbar mycket med Östeuropa i början av min karriär. Det dracks en del. Att sitta i Ryssland, Polen, käka, men det var ju alltid vodka såklart, och där fick man ju liksom kämpa, och det var där en själv. Kan man inte säga nej heller. Där kan man inte säga nej, det går inte, då gör man inga affärer. Så Anders som tog över efter mig, han hängde ju där och han byggde upp enorma relationer, men han var ju tröttast på alla mässor. Jag var ute med ryssarna igår, ja vi förstår, sa vi när han kom trött som tusan morgonen efter. Och sen såklart i Mellanöstern, tålamod, de säger ju nästan aldrig nej. De vill inte säga nej, utan I will see, I'll get back to you, inshallah. Och då visste man, säger om det, då var det ingen deal. En av de högsta cheferna sa, Jonas, om jag någon gång säger inshallah, det betyder nej, men det är bara att jag inte vill säga det till dig. Okej, bra. Så när han sa inshallah, då visste jag att det här är ett nej, fast han vågar inte uttrycka och berätta det. David Beckham, första gången jag träffar honom, det är 2009 i februari, en match i det som heter UEFA-cupen mellan Milan och Werder Bremen. Mardrömmen för en domare är att en spelare blir skadad, att det händer någonting, att någon gör illa sig och att jag inte har skyddat spelaren. För domarens roll är protect the player, det pratar de om jättemycket. Och efter 10 minuter så blir David Beckham liggande i en duell. Han ligger och skriker, han har ont, och jag tänker, åh nej, tänk om jag har missat någonting, tänk om jag har missat den här frisparken. Tänk om det är en grov tackling som jag inte har gjort och inte försvarat, och att hans karriär är slut. Allt där hinner jag tänka. Bollen går ut till inkast. Jag blåser av och går fram till honom. Jag säger, David, are you okay? Jag kallar alltid spelarna vid förnamn, för att det är alltid svårt att bli arg på någon som kan ditt förnamn. Så jag säger, David, are you okay? Do you need a doctor? Han svarar inte. David, do you need a doctor? Han tittar upp på mig och säger, I don't need a doctor, I need a fucking free kick. och det är ju otroligt roligt att i det läget säga, jag behöver ingen läkare, jag behöver en frispark för helvete. Och då kan jag liksom pusta ut hans karriär. Okej, okay, this time I cannot give you a free kick. I could give you a doctor or a throw in. Och sen kommer han i paus och säger, sorry, I didn't mean to scream, but it was so painful. He stepped on my foot. Sorry, I apologize, but I didn't see it. 2002 blev jag uttagen att döma U17-EM, alltså pojk-EM i Danmark. Portugal mot Frankrike i Lyngby klockan 11 en söndag. Portugal har en irriterad, argsint spelare. Han är inte kapten, men han heter Cristiano Ronaldo. Och han har en attityd som påminner om vad han har idag. Och han kommer sent in i en tackling efter 35 minuter och blir varnad. Såklart odiskutabelt. Och i andra halvlek så leder Frankrike med 2-0. Och han får en frispark emot sig där han sparkar bort bollen. Och jag går fram, tar fram mitt andra gula kort och ett rött kort, han blir utvisad. Och han börjar nästan gråta. Han är så fly förbannad, för han är utvisad. Och de spelar 3 matcher i gruppspelet. Det innebär att han blir avstängd nästa match. Portugal förlorar sina första 2 matcher och är ute ur turneringen. Och sista matchen i turneringen möter de Ukraina, om jag kommer ihåg rätt. Och jag är fjärde domare. Jag går in i omklädningsrummet som man gör och tittar. Och jag kommer fram till honom och han tittar upp på mig. Och han är så arg i blicken, för han vet ju att det är jag som har stoppat honom för att spela den här turneringen. Och han är riktigt arg. Så första gången jag träffar honom, som ett exempel, det är när han är 17 år gammal. Så för mig att träffa honom var inget märkvärdigt, även om han är en av världens absolut bästa fotbollsspelare genom tiderna. Att han har en bakgrund som är, ja, han har varit med om allt, 5 gånger Champions League, 5 gånger guldbollen. Men han har följt med hela tiden.